Den politiska ledningen i Estland vill skicka ner dykare till Estonia-vraket redan före sommaren. Det är förutsatt att Sverige och Finland ger sitt samtycke. Och det skulle kunna innebära att man struntar i att invänta en expertbedömning av det nya bildmaterialet. Government has some kind of parallel plan and there is a highly motivated people in government to do investigation which is separate from our preliminary assessment. Regeringen kör ett parallellt spår där väldigt motiverade personer gör egna bedömningar och undersökningar oberoende av våra, säger Jens Håg, chef för Estlands säkerhetsutredningsmyndighet. Tillsammans med Svenska haverikommissionen och finländska motsvarigheten arbetar de nu med att bedöma om det behövs en ny utredning av fartyget Estonia som sjönk år 1994. Det är efter att bilder i en dokumentär av Discovery Networks visar att det finns ett hål i skrovet på fartyget. Ett hål som delvis ligger dolt mot sjöbotten och som nu väcker frågan om det kan finnas andra förklaringar till varför fartyget sjönk. Men nyligen konstaterade Estlands statssekreterare Taimar Peterkok att regeringen har som mål att undersöka vraket med hjälp av dykningar redan till sommaren. Och det skulle kunna innebära att man struntar i att invänta den preliminära expertbedömningen. Vi har den tekniska kapaciteten, men rent politiskt vore det klokt att göra det tillsammans med Finland och Sverige, sa han i ett uttalande i estniska Postimees. Jens Håg tycker att den nya informationen om hål i skrovet är intressant och utesluter inte att även de kommer att rekommendera att fartyget undersöks på nytt. It is possible, yes. It is possible. Lubnel Shanti, Östersjökorrespondent.